den här videon har det blivit dags för mig, Gordon Devon, att reda på hur bra en proffsfotbollsspelare egentligen är. Har jag och min bror Viktor, som la med fotboll i 15-årsåldern, en chans mot ett riktigt fotbollsproffs? Vi har därför bjudit in ingen mindre än Rami Kaib, som tidigare spelade för Elfsborg i Allsvenskan och som nu det här året värvas av storklubben SC Heerenveen i Holland, för att reda på om vi har en chans mot honom. Det kommer gå till som så att vi kommer utgå från Ramis stats på sitt FIFA-kort och därefter utmana honom på alla dessa attribut, det vill säga snabbhet, skott, passning, teknik, försvar och fysik, för att sen kunna göra våra egna FIFA-kort och se hur bra vi är. Tycker att det här låter som en spännande idé, så glöm inte att lämna en liten tumme upp. Men nu börjar äventyret. Tjena, det heter Rami Kaib. Jag spelar vänsterback i Heerenveen i Holland. Och jag tänkte visa grabbarna hur man spelar fotboll. Jag spelade faktiskt med Viktor när jag var lite yngre. Ja, du glömde ju säga att jag var bättre än dig då. Alltså. Ja, jag vet, jag minns faktiskt inte det där alltså. Idag har det blivit dags att utmana ett av Sveriges, kanske till och med Norges, bästa fotbollsproffs. Välkommen in. Nej, inte du. Rami Kaib! Välkommen! Hur känns det? Vad tror du om dina... Tjena. Vad tror du om dina chanser att slå oss då? Jag vet inte, alltså, jag har kollat lite och sådär och jag vet inte, det känns som att mina chanser är... Du kanske spelar i bra lag så här, kan jag säga, men du är ändå 3 år yngre än mig. Jag tror erfarenheten kommer vara viktig. Men har du koll på dina stats? Du har ju ett FIFA-kort vi kan lägga in här. Vad tycker du om dem liksom så här? Alltså jag kan inte exakt vad jag har för stats, men jag kommer ihåg att jag var jävligt missnöjd. Och mitt mål med den här dagen är att på någon av de här statsen, snabbhet, skott, styrka, allt det där, slår dig på dem, så kommer Heerenveen, agenten, höra av sig. Och så blir det min plats där på vänsterbacken, tänker jag. Nej, men slår du mig så ska jag fixa provspel åt dig. Gör du det på riktigt? Ja, jag fixar. Seriöst? Men nu ska vi sluta snacka och nu har det blivit dags att ta reda på om jag och Viktor kan slå ett fotbollsproffs. Kolla här i ribban. Jag känner mig lite, va? Vad fan, var det var svann och fel på bollen. Sätt. Yes, okej, dags för första statsen som är skott. Vi har 3 bollar. Man ska träffa ribban. Den som sätter flest bollar i ribban är den som får flest poäng. Okej, Rami. Kolla på det här. Berätta för grabbarna i Holland hur det ska gå till. Ja. Lycka till. Tack för det. Det var uppvärmning. Ja då. Nej! Nej! Vad tycker du om hans prestation? Jag vet inte, jag var... Alltså jag hade väl förväntat mig det här alltså. Han var lite som dig när du var 6 typ. Ja, exakt. 3 bollar, hur många sätter du i ribban? Alltså om jag inte sätter 2 så ringer jag tränaren ikväll och kanske säger upp kontraktet. Ja. Och... Alltså, alltså. Har du någon sån här grej som Ronaldo, typ att du drar upp byxorna lite? Nej, så nej. Du har inget tics? Nej, ingenting alltså. Nej, du bara kör. Ja. Det ser inte så bra ut liksom. Nej, jag vet, men jag får hoppas på att inte tränaren kollar. Du gjorde det för att snälla åt mig eller? Alltså här, jag, lite, exakt. Bollarna är de så här hårda i dina, eller inte dina dom, men eller, alltså de du kör också, för jag fick fan ont. Ja, alltså de här var lite mjuka faktiskt mot vad vi brukar, därför är lite ovan. Därför. Men andra gången kanske. Var tittar du scarfen? Det är lyckoscarf. Kolla, vad tyst istället att kolla. Grejen var att jag... Herregud. Jag fick ju skor av han. Så det här ska inte... Det där är ju proffskor, Victor. Du är ingen att klaga på. De sitter bra. Rami, vet du vad man säger? Små fötter. Små kuk. Du sparkar ju backen innan. Det är ingen jävla golf. Det är ingen chip där. Nej, fan. Jag skulle inte sagt så där. Oh. 1-0 till mig mot de här grabbarna. Det här är min sämsta attribut. Det här är min bästa. Jag vet, nu har det blivit dags för nu, grabbar. Det är ditt bästa stats. Pace, snabbhet har det blivit dags för nu. Och vet du vad du har där, eller? 70-75 kanske? Det är högre. Asså? Du har 77, det är ju asnabbt. Okej, hur vi mäter snabbheten idag är att man ska ta sig halva planen. Det är 50 meter löpning. Den som springer snabbast vinner. Tror att du tar hem det här. Alltså jag har ju kollat mycket på Usain Bolt. Han kör i linne. Jag kan ju inte vara sämre än han. Tack. Snyggt. Hur är relationsstatusen? Singel. Singel? Oh, är det så? Ja. Är det bara att slida in i DM om vi länkar din Insta här eller? Man kan testa. Man kan testa. Nu kör vi. Är du med, Rami? 3, 2,
ett, spring! Och däremot, nej det där är, vet du hur snabbt du är? Vet du hur snabbt det där var? Och du får gissa, vad tror du? 5 sekunder. 6,71. Ja, det var inte dåligt. Det är jävligt bra. Ja, men det är typ jag och Mbappé kanske. Du har ju sprang i motvind också, du vet vinden ligger ju ja, dit. Ja, just det. Hur, vad har du för magneter i din hastighet? Alltså vi kör ju med GPS på matcher, så vi får ju reda på sånt. Vad ligger du på som max? Min maxhastighet en match har ju varit 32 km i timmen. 32 km i timmen? Ja. Ja, det betyder att om du är ute och joggar på en 30-väg, du vet din maxhastighet. Ja. Då är ju... Ja, då blir det dags för mig att köra. Vad tror du? Får jag? Under 10? Ja. Nej, under 10 borde du klara. 8. Jag är inte dubbelt så snabbare. Varför har du scarf på dig, Victor? Det är coolt. Är det någon som har scarf? Jag har aldrig sett något liknande. Okej, Victor! Är du med? Ja! Tiden börjar om 3, 2, 1, kör! Det är snabbt! Där är vi mål! Det är snabbt, det är sjukt! Jag tror jag tjuvstartar lite. 7,89. Ja, det är 7,89. Det är snabbt. Ja, sådär, nu har det blivit dags för min tur. Jag kan säga att jag också kollar en del på Men jag tror det är bäst Usain Bolt, Petter Hansson. Du drar av det hela tröjan på en gång bara. Så nu kör vi. Ja. Nu kör vi. Jag ser inte så speciellt snabb ut. Nej. De kallar mig inte för Blixtgården. För ingenting. Kolla på det här. Är du med? Ja, gå med timern du. Nu kommer det gå fort. Du kommer knappt hinna starta och stoppa den här timern. 3, 2, 1, kör! Stopp! Alltså jag tror han fick typ liknande som Victor. Okay. Jag tror att jag kanske landar på 7,79. 7,79. Nej, jag tror det. Det är nära. Du fick 7,58. Va? Jag slog dig, men fan! Hur blir man snabbt? Alltså, vad ska man tänka på? Alltså, jag brukar äta mycket Nutella faktiskt. Nutella pannkakor? Nutella pannkakor. Innan matchen, direkt bara. Yes, så det är dags för nästa stat som är passning. Vet du vad du har i passning på ditt kort här? 60 kanske? Ja, det är nära. 62, så det är bra. Det här är bra alltså. Passningen kommer att gå till så att vi kommer stå vid halva plan. Den där rektangeln, kvadraten, triangeln, vad heter det? Ska vi få in bollen mellan, vi ska få den att stanna inuti den där. De där två konerna ska vi få bollen igenom, man ska pricka mellan där. Och tredje där kommer det stå en gubbe som kommer få en crossboll. Ja, man ska bara ta emot bollen helt enkelt. Oskar, ska jag träffa dig på bröstet eller ska du ta emot den med handen? För om du tar den på bröstet kan det bli risk för punka eller något. Ja, alltså jag skjuter ganska hårt. Vilken skit! Ja, den sitter. Den sitter. Jag kommer använda mig lite av gräset eftersom att det är torrt. Ja. Så då vill jag få den här backspinnen så att den stannar upp lite. Det är lite som golf, eller? Ja, men exakt. Så jag pitchar den. Ja. Ja. Oh. Någon halv meter utanför. Ja, men ni förstår ändå grejen liksom. Ja. Det är ju, man vill få upp den lite backspin så att den stannar. Alltså jag har alltid varit bättre än Rami på passa så där ska inte vara någon svårighet. Ah, lite sned. Den här var dålig. Ja, den var också lite sned. Det är mycket åt höger. Oh my god. Han snackar om backspin och golf. Ja. Ja. Nej, också sned. Alltså, det där var riktigt jävla dåligt. Jag ska vara ärlig, jag skäms alltså. Nu är det min tur, jag kan säga så här. Jag har typ petad, det är sant. Jag har petad ur mitt lag. Jag var 12 år gammal. Nu är jag här idag för att bevisa att... Jag vet inte vad jag ska bevisa egentligen. Men passning är lite av, det är min specialitet som ni kommer att få se nu. Se och lär. Ett tips till er som spelar fotboll. Klipp på det. Ja, det är och tänk att bollen ska dit ni vill. Och så, eller ja, det kan, ja. Är du med, Rami? Vill du ha den på bröstet? Ja. Oh! Den var bra! Fan! Perfekt! Nej, lös va? Den är bra! Är den hård? Ja. Nej, fan! Nej!
Ja, oh, jag trodde jag hade det. Ja. Men det där, du är lite impad, eller? Ja, faktiskt. Jag blev lite imponerad av crossbollen. Ja, faktiskt. Ja, du, jag såg också att du använde lite av insidan. Ja, exakt. Kör lite. Ja. Så, men det är... Inte så mycket pendel heller. Nej, det är, jag tar tuben. Men vet du, tror du jag har någon chans i Holland, eller? Alltså, vet inte. Jag kan ju testa och skicka videon till Johnny. Ja, det är... Men betyder det här... Vissa... Satt ju en var. Ja. Betyder det att vi har samma stats i det här, eller? Ja, det kan vi fan säga. Ska vi se? Ja. Fan vad nice! Bra jobbat! Tack bror! Vad gör de? De brukar göra så här till mig. Yes, sådär boys! Nu blir det dags för nästa stat som är dribbling. Vad tror du att du har i detta? Alltså, jo, men jag är ändå helt okej tekniskt. Ja. Om jag står här nu liksom, vad hade du gjort då? Jag hade gjort såhär. Det är inte svårare än så liksom. Vem är den bästa dribblaren du har mött, förutom mig? David Neres kanske. Och vem är den sämsta, förutom mig? Victor. Ja. Vad tror du att du har i dribbling? Men, säg att jag har 35 kanske. 35? Nu är det lite... Nu, du kan säga att du kan dubbla nästan. På riktigt? Dubbelt nästan. Okej, men säg 62 då. 63? Ja, okay. Det är bra. Ja, 63 är högt. Jag trodde jag hade varit bättre. De har inte så bra koll på mig. Du sa ändå 35 först liksom. Ja, jag vet. Ja, du måste tro mig på ja, det. Ja, jag är ganska ödmjuk. Jantelagen är det så här. Jag framstått som det, men... Ja, jag tycker det är framstått. Alltså? Vi kan klippa in några så här bra... Moment nu. Det känns som att mina chanser är... Han var lite som dig när du var 6 typ. Usain Bolt. Jag kan ju inte vara sämre. För om du tar dem på bröstet kan det bli risk för... Punka eller något. Ja, alltså jag skjuter ganska hårt. Men vad gör de? De brukar göra så här till mig. Yes, men då kör vi! Uppgiften kommer alltså bli att ta sig igenom konerna med bollen så snabbt som möjligt. Så här som Rami gör nu. Och välter man en kon blir det en sekunds påslag. Det går på tid, alltså snabbast tid genom utan att välta koner vinner. Ni får vara snabba med tidtagaruret. Det kommer bli papp, alltså start. Du är ändå rätt ödmjuk. Men det är mitt signum. För mig kan ni hämta till tidtagaruret, för jag kommer nog ta slut på det först. Vill du ha en till scarf också? Alltså jag tror inte ni, hänger med i mode. Hur bra går det? Typ Sara. Va? Jag tänkte jag Prada eller någonting. Nej. Vi kör. Ja, vi kör. Okej. Redo nu då? Hörru, man kommer inte hinna blinka knappt. Nej. 3, 2, 1, kör! 3.20. Fan. 3.20. Men det är snabbt. Ja, jo, men du vet, jag har alltid fått kämpa i mitt liv. Ja. Så man strävar alltid till att vara bättre. Därför sätter jag höga krav på mig själv. När vi lirade så var det en som alltid var på alla träningar och vann träningspris och sånt. Inte kompispriset, för det var jag. Och det var inte Rami. Jo, det var Rami. Du har inte fått saker gratis här i livet. Absolut du har fått, inte. Förutom utseendet, det. Ja. Det fick du gratis. Ja. Alltså det. Men du behöver inte prata om nej, det. Nej. Men var du bäst i laget när du var lite? Alltså nej, nej. Jag var bland de sämsta i laget faktiskt. Var du? Okej, okay, Viktor. Klara, färdiga, kör! Nej, fan vad... 4.35, fan, det är ändå ful jag kände mig när jag körde. Jag tycker det såg bra ut. Ja, faktiskt. Att vara nybörjare. Jag har knappt hållit en boll på flera år liksom. Eller... Oj, vänta, jag är askissnödig. Det är bättre än när man är kissnödig. Är det? För då blir man... Ja, man blir lite stressad. Ja, exakt. Det är sant. Är du redo eller? Jag är redo. Klara, färdiga, kör! Vad fan var det där? Det här var snabb! Vad var det? Vad fick jag? 4.25. 4.25, det är snabbare! Ja, jag tror det är snabbare! Yes, så det är dags för nästa! Defense, försvar, och du är ju ytterback. Så det här är lite din grej alltså. Vad tror du att du har för stats i försvar? Det måste ju vara lite bättre, säg... 99? 60? 60? Ja. 55? Ja, det var inte långt ifrån. Men jag höjer den idag. Jag kan säga så här. Jag ångrar att jag inte tog benskydd nu alltså. För nu kommer du gå all in. Alltså ja. Så här, kör glidtackla, kör ja, på liksom. Ni har försäkring eller? Är det vi som ska försäkring? Ja, jag har försäkring. Ja, den är ju försäkrad om ni fattar. Den behöver du inte försäkra. Fan, nu måste jag kissa. Ja. Nu vart jag fan nervös. Så grejen är bakom oss i alla fall. Okej, då måste jag förklara här då. Hajk och kissa. Fan vad liten den var. Där har vi målet. Den som försvarar ska alltså se till att den attackerande inte får in bollen där. Jag tror jag kommer vara bäst på det här av alla i hela världen. Men det är liksom, man känner direkt, du är alfahanen i gruppen här. Ja, ja, det är så men du Victor, kommer att ta över. Victor har känt mig länge också, han vet ju. Då har du något fel håll. Ja, respekt. Ja, det ser ju. Den här hade jag när jag spelade Champions League. Har du lirat? Har du spelat Champions League? Ja, för ungdomslag. Nej, Viktor. Fan, jag är lite nervös för din skull, Viktor. Vadå min? Alltså, han kommer gå, eller han sa ju det, han kommer glidtackla och grejer. Ja, men jag hoppade. Det är tunnlat så dör du. Ja, bara ett. Men kom ihåg du, ingen minns en fegis.
Nej! Det var fan snabbt. Fan, du körde ju fair ändå. Det var ingen frispark eller kort eller någonting. Nej, jag ville inte gå in för hårt första gången. Nej. Alltså, du har ett till jag försök. Jag till, men jag vet fan med skarpen. Ja, ah, det där måste svida. Vilken jävla glidtackling. Det ser ju när han inte har bollen i fötterna då. Det han inte tänkte på nu är ju att vi har ju inkast där bort. Men klipp in den där glidtackling i slow motion. Men alltså seriöst, håret förstör, jag lovar. Tror du det blir lättare eller svårare på gården? Det blir lättare. Du kan gå och fråga en skämt. Är du nervös? Nervös, jag föddes nervös. Eller jag föddes inte nervös. Kom då! Jag skulle ta benskydd idag, alltså jag ångrar mig. Är du med? Ja. Nej! Vadå, sköt du med flit? Nej. Okej, okay, okej, okay, men det var rätt nära. Jag blev lite såhär chockad, jag tänkte vad fan är det som händer? Nej, vad fan håller han på med? Hörru, du dribblar så dåligt så det varit bra. Ja. Så du dribblar bort dig själv. Jag fattar själv inte vad som hände. Jag gick ju dit och bollen höll på att gå in. Men... Ja, men det är det, jag började lite... Det var lite jobbigt. Om du jämför det där med David Neres. Det här. För du lurar ju för fan publiken också. Ska de satt ju och kollade där. Ja, jag fattar knappt. Jag kollade, de sitter ju där. Nej! Fan, du var så nära. Nej, men jag blev överraskad faktiskt. Var tror du? Ja, du var bättre än vad jag trodde. Var det så? På riktigt? Ja. Du får klippa ut det här klippet för kanske att ta med dig till Holland. Är det så? Ja, vi behöver ytterback. På riktigt? Ja, men det behöver vi. På riktigt? Fan, nu! Fan, det är nu det händer alltså. Det är gärningar falska för. Ja, men det är aldrig för sent att börja med fotboll. Nej, sant. Det är sant. Bra sagt. Det är aldrig för sent. Kom på det hela vägen. Kolla på mig, jag är 37. Ja, men jag menar, vi har ju kroppar som 15-åringar, du och jag, Oskar. Ja. Det är aldrig för sent att träna upp heller. Allt sitter här inne. På finnen? Nej, nej. På hjärnan. Fan, får jag ta på mig benskyddet? Nej. Jag tror jag kommer försöka tunna. Dami, jag var ytterback en gång i tiden också. Asså? Kalla mig inte benknäckaren för ingenting. Oskar, gör inget dumt nu, fan. Förstör karriären. Det, men det såg ut att gå fort i kameran, det är det viktiga. Du stängde benen bra. Vad tänker du? Hur går tankarna? Ja, för mig känns det bra. Jag har ju back, så att jag har inga förväntningar offensivt. Du får säga till när vi ska klippa bort det här sen när vi lägger upp videon. Du vill ha kvar? Ja. Jag är ju Reed G. Sådär, nu blir det dags för sista avgörande statistiken. Det är styrka. Vet du vad du har i styrka på ditt kort? 40. 52? Det är ju bra. Är det något du tycker borde vara också vara högre? Ja, det borde vara högre. Saken nu är alltså, vi ska se vem av oss som orkar göra flest armhävningar. Vi ska köra dem tillsammans. Den som sist slutar är den som vinner. Armhävningar är lite av min grej. 1 2 3 7. Vänta! 16! 28! 29! 30! 33! 34! 36! 37! 38! 39! Jag kommer inte! 40! Vad är jag? Vad är jag? Det är vitt och fel. Det man ska säga att när man kör så här jävla långsamt. Alltså det blir det är jobbigt som fan att köra så här långsamt. Ja, och kom upp till 40 i alla fall så här. Ja. Grattis. Tack. Alltså jag ska säga att min prestation är den sämsta på YouTubes historia. Många skrattar, men att ha håret så här när man spelar, det är inte många som kan. David Luiz har det, men jag kan inte. Men varför går du inte och klipper det då? Ja, du har bra Frippe. Fan vad schysst att du bara ställer upp och kommer att göra det här. Riktigt roligt. Ja, vi länkar Ramis Insta här och... Kommentera om ni vill se något mer vi testar med Rami. Ja, kommentera om ni vill se mer med Rami. Lämna en tumme upp om ni vill ha med Rami igen. Ja. Och hur många likes ska vi ha Rami? Lämna en tumme ner om ni vill ha med Victor. 6000 likes. 6000 vill du ha 6000 likes? Då kommer ni till Holland. Får vi 6000 likes med den här videon, då åker vi till Holland och gör vadå? Spela fotboll. Kan vi få en sån här, och gå på tryout i Holland då? Såhär, med tränare. Vi kan ju testa leva som ett fotbollsproffs. Vi kan ju se ett fotbollsproffs lever liksom. Ja, du följer med dig då. 6000 likes för att följa med ett fotbollsproffs i Holland då. Jag bjuder. Veckans kära går till inget mindre än...
Oj, sorry. Där var den. Och vill du ha chatten att du börjar prenumerera, slå på notisluckan och lämna en liten. Vadå grabbar? Vad ska man lämna? Vad är det för något? Det. Prenumeration. Ja, det också. Och sen en sån här... Vad heter den? Klocka. Ah, tummen upp. Tummen upp, ja. Snyggt! Så får du göra det riktigt bra. Så ses vi i nästa video. Ciao!